Sådär, då står AIK webb-tv här tillsammans med tränare Uffe Svärd uppe i Falu-Kuriren Arena. Har resan uppgått bra? Gått jättebra. Ni fick något fint välkomnande här på vägen upp i Hofors första år. Ja, lite av Hofors-nagarna som firar 15 år. Det var riktigt trevligt faktiskt. Det var kul, jättekul. Ja. Det tog sig med öppen fan. Ja, skönt. Vi ska få se några lite snutsar. Vi var med och filmade tidigare också. Så. Ja, får vi se lite grann hur det såg ut. Men det känns bra i truppen och så. Tycker jag. Absolut. Alla friska, fräscha. Vi har tränat bra i veckan också. Så det finns ingenting att trycka på där. Utan det känns jättebra, alla detaljer som vi har jobbat med inför denna match. Mm. Absolut. Alla är friska? Alla är friska. Hur kommer vi ställa upp för dagen? Vi kommer ställa upp med första då. Kim, Dala, KJ. Vi har Kevin. Och Alex Egerbrand. Mm. I andra har vi Bengtsson, vi har Loren. På högen har vi Stene. Backarna Erik och Ron. Mm. I tredje har vi Landberg, Kjellbris. Vi har Åmark. Och vi har backarna Kevin Lundgren och Thorsson. Mm. Härligt, man kommer matcha med 3-5 från start. Vi kommer matcha med 3-5 från start, ja. Falun är ju ett starkt hemmalag, det känner vi ju till också sedan tidigare. Finns det någon tanke bakom inställningen inför matchen, hur ni kommer gå ut? Vi har jobbat väldigt mycket med det defensiva, det kompakta försvaret. Vilket börjar sitta bättre och bättre, tycker jag. Så att där har vi lagt väldigt mycket tryck på och kommer att vara enormt disciplinerade i våra försvarsspel. Definitivt, absolut. Mm. Och det är väl våra nyckel till att lyckas här och nu idag. Mm. Så är det. Tabelläget en poäng efter Täby, om vi ska titta uppåt. Vi har ju Helsingborg fortfarande nosande i hälarna, men om vi nu tittar uppåt så har vi en poäng upp till Täby. De möter ju Tyresö Trollbäcken hemma idag, ja. 17.00. Absolut, det är ju ingen lätt uppgift som Täby har, utan i och med att TT har kniven på strupen. Det kan vi ju relatera till våra egna match nere i Jönköping. Mm-hmm. Jag tror att TT kan överraska i den matchen och ta poäng, definitivt. Absolut. Mm. Precis som vi siktar på att ta poäng här. Ja. Ja, det blir spännande att se vad vi kan få av den här dagen, den här söndagen uppe i Falu-Kuriren Arena. Så vi får väl lycka till inför matchen. Tack. Då. Så vi hoppas på 3 poäng. Ja, tack Uffe. Tack så mycket.